jag tänkte visa hur man gör sådana här marshmallows sedan. Och cayennegrön och en vit. För att, alltså minismarshmallows finns ju i typ olika färger. Så därför så gjorde jag en grön. Så jag typ har tänkt på att göra en typ blå och rosa också. För det finns ju också där. Men idag när jag visar tänkte jag faktiskt visa hur man gör med vita. För att jag har flest av de vita och jag behöver handla lite gummiband. Ja, men i alla fall. Jag tänkte visa hur man gör den här vita. Så ni får ju ta vilken färg ni vill. Och för att göra de här marshmallowsarna behöver ni en platta. En krok. Och sen behöver ni såklart gummiband. Och ni behöver 214 gummiband av den färgen som ni ska ha på marshmallowsen då. Och jag ska ha vit. Så japp, jag tänkte använda vita. Så 214 stycken vita tänkte jag ta. Sen behöver ni 3 stycken svarta. 2 till ögonen och 1 till munnen. Ni kan använda pärlor också. Om ni vill. Så det gör ni vilket ni vill. Jag kan visa hur man gör med båda sakerna. Och sen behöver ni 2 rosa till kinderna då. Så ja, det är typ det ni behöver. Och jag, som ni vet, köper mina gummiband på Panduro. För att det är de gummibanden jag tycker om. Det är liksom Rainbow Loom. Och det är de gummibanden jag vill ha. Alltså, det är de äkta. Och de håller. Och ja, alltså, jag älskar dem. Typ. Ja, men i alla fall. Men då tänkte jag visa hur man gör. Ja, då börjar vi då. Då tar ni vita. Och så, ni har en sån här, ja. Så tittar ni. Nu har jag ingen röd pil för den sitter nog på någon annan. Men här finns ju små pilar. Typ, som går det hållet. Så ni ska typ göra här nere. Så. Och då börjar ni med att ta 2 stycken vita och sätta dem typ av så. Vi ska typ mest bara sätta runt här nu. 2 vita där. 2 vita där. 2 vita där. 2 vita där. Och 2 vita där. Så ända 4 stycken. Och så 4 stycken på denna sidan. Så, nu är de satta så. Då tar ni 2 vita och så sätter ni det så. 2 vita till. Och sätter dem där. Och 2 vita till. Och sätter dem där. Så typ. Och sen tar ni 2 vita till. Och så sätter ni typ samma på de här 3. Så. Och nu ska vi ha i mitten då. Tar ni 2 vita till. Och sätter där. 2 vita. Sätter där. Jo, 2 vita där. Och 2. Och sätter där. Sen tar ni. Ni får trycka ner där ordentligt. Tar ni 2 vita till. Och ni ska snurra här runt 3 gånger. Så, med båda. Så 1, 2, 3. Så. Och sen tar ni er krok. Och så tar ni typ, om vi kan se det här på filmen. Men vi tar förbi
De två vi snurrade tre gånger där. Och så tar vi de två gummibanden där. Och så drar vi försiktigt där. Och så sätter vi fast dem på den. Så. Och så gör ni samma sak här. Ner här. Tar de två som är längst över. Och sätter fast dem där. Och så gör ni samma sak. Ni kan vänta på den. Och så tar ni de två här. Så ner här. Så dra upp. Och sätt fast. Och så där med. Så. Och så trycker ni ner lite. Nu kommer det som kan vara lite klurigt. Ni kan hålla i de två gummibanden där. Så går ni ner med kroken där. Ta de två gummibanden. Ni håller fortfarande med fingret. Dra upp. Och så dra lite så. Och så ner. Så att ni har dem då på kroken. Och så tar ni av där. Och så sätter ni på dem på denna istället. Hängde ni med? Alltså, jag tyckte detta var svårt att börja med. Så jag kan förstå om ni inte riktigt hänger med. Men ni håller där med fingrarna. Ni tar kroken. Ta de två där. Dra upp. Så där. Och så de ni har på fingret sätter ni på kroken. Håller jag på kroken medan ni drar av där. Och så sätter ni fast det där. Så. Så väntar vi sedan. Ser vi samma sak här. Håller. Ta kroken. Ta de två gummibanden. Sätter på båda. Håller lite mer. Dra av och sätter på dem på den. Så. Oj. Det var typ min lampa där. Ja. Japp. Men vi fortsätter här. Håller. Och sätter på. Ta av och sätter på här. Så. Så nu ser det ut så. Så att det är bara för att den ska bli lite mer typ man ska dra. För nu ska man ta den här i mitten och sätta den här. Så här kan man trycka ner lite. Så ner här i mitten. Med kroken. Kan ni dra upp den lite så här. Och sen drar ni den. Och sätter fast där. Så. Och så är det ju de där vi har övers nu. Jag kan vända sidan så vi ser. Då gör ni samma sak här. Ni tar de två som är längst över. Så. Och så drar ni det dit. Sen blir det ju de här i mitten. Så de två gummibanden tar ni. Oj. Jo, det var de två. Så drar ni dem dit och sen de två sista drar ni dit. Så. Och sen gör ni detta igen så att ni håller den. Ta ner er krok, ta de gummibanden. Upp så, ta den och så dra och sätter på. Det är för att göra denna lite mer typ längre så att man kan dra. För nu nästa gång vi ska dra så ska den hålla dit bort. Så det är liksom, ja. Det får jag det större. Så nu de här i mitten, de kan vara krångliga. Men ni kan hålla den så här lite utanför. Ta ner. Så. Och så. Och sätter på. Dra av. Och sätter på här. Så. Och så den här sidan. Så tar ni de två. Ta ner kroken. Upp med kroken. På där. Dra av och sätter på. Alltså det tog ett tag innan jag fattade det här med. Det var lite krångligt men alltså.
man lär sig. Så att även om det är svårt så ger inte upp, för att då blir det aldrig typ alltså bättre. Men nu ska ni ta av här lite. Så. Sätter ni den i mitten där igen. Så. Och så det här. Då kan ni ta ner den så lite. Och sen tar ni den här i mitten igen. Och så drar ni den bort dit. Och så. Det kan vara lite svårt att få den så. Men, och så kan ni sätta den. Så. Så. Så, alltså. Man får akta sig lite så inte gummibanden går sönder. För att det kan de. Så, men det är bara att försöka. Ta ni ner här igen. Och ta de två där. Och dra dit. Oj. Alltså. Alltså. Ibland krånglar det så här för att det är när det är så här tajt. Typ här så kan det. Så att den där och den där. Så. Så fixar det. Så att det kan hända sådär. Men det är bara att fixa till det. Ta de två här. Oj, nu har jag trasslat in mig. Och ding. Så. Ta de två där. Och dra det. Och så de två längst ner. Dit. Så. Och sen så gör vi samma sak här igen. Ni håller dem. Ta där. Dra. Och så sätter på. Dra av. Och sätter på där. Och så kommer den här i mitten igen. Men då kan ni ta kroken. Dra den lite. Håller det lite där med fingrarna. Ta ner här igen. Dra upp. Sätter på där på kroken. Och dra av. Och sätter på. Så. Och så nu här på denna. Så. Och så. Så. Nu är alla dem på den. Då så drar vi upp den här igen. Och så tar vi den till mitten igen. Och så blir det ju här. Och då så gör vi nej, så. Så det ser ut lite så här nu. Så kan ni trycka ner. Så nu ser det ut så här. När ni gjort det. Och nu så när ni tryckt ner då. Så fortsätter ni med de vita. Så ni kan börja här. Typ nerifrån då. Eller. Och så sätter ni två stycken gummiband. Tänk på att alltid ta två stycken. Och så. Två. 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 Så, detta är ju rätt så lätt i alla fall. Tar ni er krok, så ser ni, här är ju fyra gummiband här under och fyra gummiband över. Så det är ju de här under ni ska ta och så drar ni över dem. Och det är lättast att ta in kroken. Så jag ska se om jag kan visa. Se om
han kan se typ bra här. Så här ju, där är två och släpp. Så där är fyra och då är det lättare att ta kroken så här och dra över så här bara. Istället för att ta så, för då kanske man inte får med sig alla fyra på en gång och det kan bli lite krångligt. Men ni gör vilket som alltså ni tycker lättast, men ta fyra gummiband och dra över. Och om ni har svårt typ att se vilka så kan ni börja räkna typ nerifrån. Och så tar ni fyra. Eller kan ni tänka, de är underst. Och sen så bara ta in och dra där. Så. Men detta är ju rätt lätt i alla fall. Och så tryck ner. Och se andra sidan. Och så tar de fyra. Och så dra över. Och så bara se till så alla fyra kommer med över. Så här. Och så dra över. Och så där är fyra. Och så tar de och dra över. Och så se till så inte de andra gummibarna har. Och så är det den här. Då tar ni fyra. Och dra över. Och så trycker ni ner. Så. Så ni ska göra två sådana rader till. Så att ni tar två gummiband hela tiden. Och sätter då. Så två gummiband och sätter runt. Ta av dem. Eller typ ta över så. Och sen gör ni en rad till. Så runt. Så två stycken. Gånger till. Ska ni göra så. Så en. Detta är en då. Och sen gör ni en till. Så blir det två. Men jag tänkte pausa. Så ses vi sen. Hej. Så nu har jag gjort då två varv till. Och jag hoppas att ni också gjort det. Och att ni fattade vad jag menade. För jag tänkte att det är rätt lätt. Så att det blir lite tråkigt att se mig då. Sitta och göra liksom. De där två varven när man kan det liksom. Så jag hoppas verkligen att ni fattar det, hur man gjorde. Annars får ni säga till så kommer jag, alltså, så kommer jag bli bättre på att visa mer. Alltså, om ni inte fattar det i alla fall. Ja, men nu ska vi göra ögonen. De här, om ni vill ha ögon på den. Alltså ni behöver ju inte. Ni kan ju göra den helt så här överallt. Utan typ ögonen och kinder och mun då. Så det bestämmer ni själv. Och då tänkte jag visa hur man både gör med de här gummibanden och hur man gör med pärlor. Så jag tänkte faktiskt nog ha pärlor på mina ögon denna gången. Här hade jag ju gummiband men jag tänkte ta pärlor. Ja men i alla fall. Om ni ska ha gummiband tar ni ett gummiband. Snöra det. Sätter på så det blir så ni vet alltså dubbel. Sen tar ni båda dem. Snöra det och sätter på. Så blir det att ni har typ fyra. Ja. Sen tar ni två vita. Sätter dem där och drar över de svarta. Så. Och sätter där på en. Tada! Och om ni ska göra med pärlor då. Tar ni bort dem här. Då tar ni. Då måste ni ha ett snöre. Och då tar ni på pärla. På snöret. Så, sen tar ni två vita gummiband. Ta på dem. Dra. Och sen tar ni det här snöret igen. In genom pärlan igen. Så, och så drar ni lite. Och när ni drar så åkte gummibanden på pärlan. Och så kan ni sätta fast det där. Så, så har ni ett öga. Och jag har redan gjort det ändå. Så då sätter ni det där. Så då sätter ni ögonen där. Och sen så fortsätter ni då och tar såna här vita runt hela. Så. Två stycken hela tiden.
så här. Och så sätter ni ju typ här och så. För att ni har ju de andra ni har sett dit, har ni ju sett dit med ögonen. Så de är då. Sen tar ni i krok och dra över de fyra som är längst ner. Så, oj, där rymde nästan lite gummiband med. Ja. Och så får ni trycka ner lite. Och nu börjar det bli lite svårt att trycka ner. Då tar ni kro och så tar ni här och så drar ni typ upp den här i mitten så att den är ovanför. Och så kan ni göra samma här. Så och så. Och samma här. Och så kan ni dra lite. Så då så kommer den liksom uppåt och då blir det lite mer plats här nere. Och så kan ni trycka ner här runt. Så. Och nu ska vi göra samma som vi gjorde på ögonen. För nu ska vi göra kinderna. Och då tar ni rosa. Snöra det. Och snöra det dubbelt. Och så tar ni två vita gummiband. Och dra. Om ni inte vill ha pärlor på kinderna också. Men jag tänkte köra gummiband på kinderna. Och pärlor som ögon. Så, oj. Se till så båda gummibanden fastnar. Det är rätt smart. Så jag har inte gjort båda kinderna så. Så, och så gör ni som vanligt runt dit och sen tar ni av. Så ses vi sen. Så, och så jag hoppas att ni fattar det. Så trycker vi ner. Så nu så kan man dra i den här lite och så ibland. Så, men i alla fall. Nu ska vi sätta dit munnen. Då tar ni ett svart gummiband i krok och gör den typ så, två gånger. Sen tar ni kroken ner här. Ta upp alla de fyra gummibanden. Och dra över det dubbla gummibandet dit. Och så sätter fast de fyra där igen. Så. Så har ni munnen där nu med. Så. Och nu ska vi fortsätta. Ta två gummiband och göra runt. Så. Och det ska ni göra tre varv. Så om ni gör det så ses vi sen. Så nu har jag gjort tre varv. Så nu hoppas jag att ni också har gjort det. Så kan ni trycka ner här lite. Dra upp den och typ platt huvud. Så. Så börjar det. Så nu ska vi faktiskt bara göra ett varv till. På ett annat sätt. Och sen ska vi börja ta. Men då tar ni två stycken gummiband. Och sätta där. Och sen tar ni faktiskt ett gummiband och gör det dubbelt och sätter där. Och sen tar ni två gummiband igen och sätter där. Sen tar ni ett gummiband och gör det dubbelt och sätter. Så ni gör typ varannat. Så nu blir det ju två. Sen blir det ett. Sen blir det två. Ja, så. Så andra och så blir det dubbelt. Så detta blir sista varvet. Och så den där. Och så en dubbel. Och så två.
Och så en och dubbel. Så, och sen ska ni göra en sån här, typ en kedja. Och jag har börjat på min, för att visa. Och ni kan då fortsätta, eller jag har gjort tre här. Och då tar ni två gummiband, sätter dem och drar igenom. Så det blir en lång kedja. Och när ni börjar då så tar ni liksom två gummiband och två gummiband. Dra igenom och ta igenom här. Och så dra. Så blir det. Men jag har en här. Så åtta gummiband och så blev den sån här. Så ja, den behöver vi sen. Men nu tar vi här. Ta de fyra längst nere och dra över runt alla som vi har gjort alla andra gånger. Så det är bara att fortsätta. Där. Så, och så trycker ni ner på varje. Så, sen tar ni en sån här ni har gjort då. Så, två gummiband på varje och så blir den kedja. Och så kan ni sätta fast den typ där. Sen kan ni ta ner kroken här. Ta upp dem. Ta den och så dra igenom de gummibanden genom där. Oj. Och där. Så. Så. Och sen tar ni då nästa här. Ta ner kroken. Ta upp den. Ta två gummibanden och så dra igenom. Och så fortsätter ni så här hela vägen runt. Så ni tar ner, ta upp dem, ta dem och dra igenom. Och så drar ni. Och så tar ni här framme, ner, igenom. Och sen i slutet kan det bli lite svårare. Så för att det är inte så många liksom gummiband kvar på typ plattan jag. Så och man vill alla, de får inte åka av heller. Så därför är det lite svårare, men det är bara att försöka så går det. Så nu är det sista. Och så tar ni av den. Och då har ni det så här. Då tar ni kroken där. Och så tar ni dem. Och så drar ni igenom. Och så drar ni här då. Fast försiktigt så de inte går sönder. Kanske om man tar. Oj. Det blev lite. Alltså, det är bara att ta igenom och så dra. Alltså,
får man ta det försiktigt så de inte går sönder. Och om man så här. Och så dra lite där. Och så kan man knyta här om man vill. Så liksom sitter de på där. Typ knyta två. Så det blir som en dubbelknut. Så har man det lite så här. Och då tar ni kroken så ser ni här uppe. Kan ni ta ner den där. Och så ta igenom den här nere. Och sen har ni ju gummibanden här. Då tar ni typ dem på kroken. Och så försöker få med dem ner då. Och så dra upp dem. Och så får ni typ snurra lite på dem. Och så kan ni snurra dem här uppe på toppen då. Så här lite. Och så försöka trycka ner dem. Så de är liksom inne i typ den här marshmallowsen. Så det är bara att försöka trycka ner gummibanden med hjälp av kroken. Så man kan snurra lite och så bara. Så här är då är marshmallows som ni har gjort. Så hoppas ni tyckte om videon och att ni fattade hur man gjorde. Så vi ses, hej då!